enkelt mig kändisarna vänder sig till när de vill få perfekta fransar och ögonbryn. Det här blir ju så bra, Lulu. Mm-mm. Låter det ligga på här en liten stund till. Formen är perfekt. Formen är bra. As always. Ja. I say that we're gonna go and we're gonna spin straight to eyebrow waxing Yanni. So everyone meet Tilda. Hello. Bring the pain. It is. Gud, vad fint. Ja, men eller hur? Det var ju superbra. Jag är så nöjd. Ja, så färg, alltså jättebra färg på brynen och sen fransfärgen. Ja, jag känner mig jättefärg. Ja. Jag älskar att träffa starka profiler och höra om deras livsstil och deras resa och deras... Åh, allt. Och istället för att bli avundsjuk, som många faktiskt blir där ute när de träffar vissa personer, så ska man plocka godbitarna från varje fascinerande och inspirerande människa man möter och plocka in det i sitt liv och sätta det som sitt nästa mål. I am as ready as I'll be. Nu drar jag precis som på vilken kund som helst, som på Janne. Does it hurt? Yeah. Nice, how huh? pretty. So some color and some... Ow, my eyelid. You can't focus on one. Till have you seen us. Mine? Hi. Ciao, ciao. Jaha, då har man fixat brynen på Janni och trådat Jon Olsson. Det var ju trevligt. Och det gick ju superbra ju. Nu är det dags att bege sig hem mot Katrineholm igen. Fram och tillbaka, fram och tillbaka.